Lasse här med en liten game review på något annat än Starcraft den här gången. Och med mig så har vi den hoppande mardrömmen PNZ Bobove, a.k.a. Öyvind. Hej Öyvind. Hallå, snygg game. Ja. Tja, du kan väl förklara än en gång vad faktiskt Sanctum är för någonting. First person power defense game, så var det så. Precis. En alltså blandning mellan att bygga torn och titta när monster dör i dem, samtidigt som du får skjuta dem. Så det är en intressant blandning faktiskt. Så vi ska helt enkelt börja här nu. Hardcore, svåraste av alla modes och övriga helt enkelt. Får vi se hur det här går. Ja. Så det här spelet är ju faktiskt uppbyggt i två olika delar. Det är en del där du bygger, precis som vi gör nu. Och det är en del när monstren kommer och då du får fram ditt vapen och helt enkelt börjar skjuta. Så vad ni ser nu är att vi kommer försöka bygga en ganska bra maze här, för monstren kommer från två olika positions. Ni ser de här röda blinkande sakerna. Det är helt enkelt de det kommer ifrån. Och vi ska skydda vår core, som ni ser här vid. Vår blåa fina core. Den får inte dö. Så nu ska vi se hur har vi byggt och hur... Va? Vad har du byggt nu? Den är inte... Ja, det är helt enkelt... Titta... Jag kan bara bygga lite... Gatling Towers. Jag vet inte mycket... Nej, det är så helt enkelt. Och då finns det alltså... Som i alla TD-spel så finns det olika saker. Det finns Gatling som är typ skjuta... Massa kulor, lightning som gör burstskada, scatter laser som skjuter både ground och air, anti-air som, ja, ni förstår, mortar AOE-skada. Och slow fields, of course, the slow fields. Och för övrigt så är air är det, i det här spelet det värsta mardrömmen man någonsin kan tänka sig. Det är inte snällt överhuvudtaget. Så jag behöver bygga lite gättningar så uppgradera de här. För här kommer de troligen alla springa förbi. Slänga upp en skattelaser där vid. Uppgradera den en gång. Och jag tror det är allt jag kan köpa. Sims. Nej, jag kan köpa en gättning faktiskt. Sätter vi en gättning här borta. Vi sätter den där. Ready when you are. Ready when you are. Let's get this party starting. Så detta är då den andra fasen i spelet där mobsen börjar spåna. Och vi får helt enkelt se om vi klarar det. Mobsen är också ganska... De är speciella, för eftersom det är ett FPS har de weak spots där du gör mer skada då, obviously, när du skjuter. Så just de här, som ni kommer se nu, nej, om jag faktiskt kan träffa också, har ingen skada framifrån. De har en weak spot om han inte kör över mig. Men de har bakom. Titta, oj. Det är ett svårt spel för mig. De dör inte alltid så enkelt. Och jag tror faktiskt det är ett ännu svenskt game som följer den här trenden från Magica och Altasil. Och detta är ju Wave 1 och så. Det är väl inte meningen att det ska vara det svåraste i världen. Ja, det gick bra helt enkelt. Nu ska vi se, vad ska vi bygga här? Kan vi bygga lite större? I want to televator. Yes, televator är en väldigt smidig sätt att få komma upp på block. Plus att man kan också göra så här att jag kan teleportera till sådana här olika ställen. Sen kan jag bara tabba igen. Teleportera till den som man precis byggde. Det gör det väldigt smidigt att flytta sig runt i världen. I det här området. Så jag bygger ett slowing fields. Bara att göra det vid de bra tornen man har. Och nu har jag slut på pengar, så jag är redo igen. Så. Vad var det för wave? Just det. Det står ju vad varje wave är och vi vet inte fan vad detta var för wave. Vi märker det helt enkelt. Ja, det är runners. Vad de nu heter. Runners. Små jäklar som är väldigt snabba och väldigt jobbiga.
Cakewalk. Cannot more than a year. Och det finns ju, man kan uppgradera vapen också, som vi ser. Jag som uppgraderar både min assault och min sniper. För next wave air. Oj, det var inte så bra. Anti-air torn kan vara det bästa ever. Se, jag ska sätta en. Men det här blir nog ganska bra. Let's do this. Och slowing freeze nu var inte bara motståndare, utan ni hör även att allt slås. Till och med musik. So let's see. Where are those bastards? Kommer de nerifrån? Ja. Nu får ni se mina extrema FPS-skills med, som jag lyckas träffa. Nej, det är faktiskt inte så dåligt. Det är ett spel som vi faktiskt köpte under Steam-rean. Det var 75% off. Så det var relativt billigt. Jag vet inte om det är samma pris just nu. Men 10 euro för 4 versioner av spelet. Så det är 4 play co-op. Det kan du väl nämna. Ja, och då. Ja, då. Inte så farligt. Nästa. Det är okej. Det är mer. Jag tror att jag ska bygga en mortar här. Väl. Jag gillar mortars. Och vi bara slår inte. Att det. I see him. Där båda går förbi. Det är doligt. Se hur mycket man får förbättra slow speed. Nej! Det vill jag inte ha. Det säljer vi. Det är den jag vill. Är det 100%? Kan du hjälpa mig uppgradera? Jag behöver. Nej, jag behöver 50, så det var inte råd. Ah, ja, vet du det. Kör. Sniping position. Extermination mode. Big runners. Kommer ner. Men det är ändå liksom. Det är inget spel som jag skulle kunna. Jag är inget fan av FPS. Men den här blandningen ändå. Den passar mig helt okej. Damn it, fuckers. Bring him down. Nu står jag i slowing feet. Inte det bästa. Ja. Yeah. Nu är det. Ah, just det, sådana där tank som tar in lite mycket skada. Strucka det. Strucka den lite mer. Även den. Och jag tror att den här blir brukar den med. Ja. Vi har ju inte på hardcore, det kanske ni förstår helt enkelt. Vi har det på ganska enkelt, för att inte bevisa att vi är värdelösa. Som ni troligen ändå förstår. Inte för att någon kommer titta på den här videon, så det är lugnt. Alltså det är lugnt. Väldigt lugnt. Det här är tanks, de har jättemycket HP, men de tar också mer skada för varje skott de får på sig. Let me see here, my DPS. Oh my god! Din DPS. Hallå. Nej, jag har ett flank. Va? Har vi någon kvar? Ja, bygga. Bye bye! Ja. Egentligen så är det så att jag faktiskt lyssnat lite och de säger att vapen, håll i munnen, vapen i början är faktiskt bättre än torn, men tornen tar över senare stadier i spelet. Så det var bara. Ja, ska vi uppdatera den här slowfilen? Så ja. Då kör vi. Vad var det? Ja, det märker vi helt enkelt. Mår intressande. Ja, precis. Det är lite spännande. Oh, hi, remember these guys. Do you? See. They bullets like
standard. Like a mad tank. Det verkar inte vara air i alla fall. Oh, little buggers. Dags att använda sin andra coola gun som inte använt den. Freeze gun. Personer som är bättre på FPS-spel kanske ska fokusera mer på vapen helt enkelt. Who knows? Who knows? Jag har hugget sånt, tror jag. Eller alltså, jag suger upp en. Nej, det är det inte. Det är så, så det är då du är snäll mot dina vänner helt enkelt. Bara bygger. Det är det slow feed. Precis, slow feed så tror jag. Kan jag skriva den? Ja, det kan jag. Det var alla mina pengar. Så, ja. Ett intressant spel. För en billig penning. Blob Bobbleheads. Inte så jätteroliga och svåra att träffa. Fan, det är ju bra, det är bra. Jaja, jaja, man kan inte träffa varje gång. Eller varannan gång. Och sting! Headshot! Åh, oh, vad fan är det där? De där jag aldrig mött innan. Ja. Två flygande draken. What the fuck? Ja, bring him down! Nästa bara runners. Och då ska jag bygga en till Mortar. Ingen som bouncy bouncy då. Va? Jag kan inte nej, men jag vill bygga en Mortar. Lite uppgraderad. Det var allt för mig. Vi kan byta plats lite. Så får tittarna helt... Ja, jag fick ett framsteg. Jag såg inte det. Någon kanske såg det. Det vet jag. Det var... Om den enda personen som tittar. Nej. Kanske inte. Någon snappar upp den. Ni kan skriva in the comments below om vad jag fick. Och snällt. Sen vill vi se a lot of buggers. Take my grenade! Oh, jag snappar den med dem. Ah, det var fel. Och det är bara backa som går in. Åh! So many damages! We did it! Nu får jag. Ska vi gradera den en gång? Så nu finns det väldigt bra. Kan inte. Ska vi uppgöra den här? Kan du hjälpa till? Nej, det behövdes ja, faktiskt. Ja, så. Nej, det räcker inte. Man kan ju hjälpa varandra att gradera saker och bygga liksom. Vad var det den om? Jag vet inte. Vi märker väl det. Jag ser tanks. De här tar jättemycket skada och döda. Se om jag faktiskt kan få så bra att jag kan träffa nivet. Nej. Obviously not. Var det inte headshot som var för dig? Alltså. Jag tycker jag har träffat den. Men, ja. No scope i det här spelet. Inte det svåraste kanske. Men inte så för mig. Åh nej, vi har runners också. Vad gör? Det här kan bli mycket. Freeze gun.
Turn off. Oh yeah. Det kommer vara tanks och runners. Okej, okej. Ja, kan fan det klara. Det är inte omöjligt. Tror jag slänger upp. Klara det i morgon. Nej, då är vi lite kassa. Tror jag det. Extermination mode. Oh yeah. Okej, vi snipar dem där. Det här är kriktigt. Helt enkelt bygga ut den lite. Nej, uppdatera på. Ja, det tycker jag. Ja, men jag menar bara bygga blocksen för blocksen. Ja, då fortsätter man med. Men gå bort eller ställ det här. Gå bort det. Den åker inte upp om du står nära. Så. Nu är den på max. Du är max. Du är max, oh yeah. Big runners och runners. Och nej, jag uppdaterade inte. Hjälp mig att uppdatera den här. Jaha, jag behöver 10. Eller du. Jaha, ni är 2 resurser. Bling. Så ja, let's do this. Getting a sniping position. Big ones. Det är ändå konstigt när man tänker på det, att det är liksom, varför skulle de här monstren vänta på att du är klar med att bygga? Varför skulle de inte bara springa rätt in när du precis kommer hit och du har inte byggt någonting? Varför springer de inte in då och attackerar liksom? Jag vet inte. De kan ju inte vara så här helt smarta. Och varför tycker de inte bara att ja, varför overarmar de inte varenda tredje game? Varför kan jag? Jag skickar allt. Ja, den byggde fallet där.
Ja då. Doesn't matter. We're still holding 100%. 100. Slow field. Best thing ever. Ja, så teleporterar du upp dit och klickar ready. Vad var det där? Det märker vi. Det märker vi. Fast inte jävla offline. Är det? Åh, detta kan vara de bästa för de här. Vem gör ett game där air units är bra mot air turrets? Det enda som står när man tittar på de här gruppernas skärlogg är att de... Nej, men air turrets är ganska dåliga mot dem. Jaha, tack. Det är därför vi måste planera. Men de är jävligt långsamma. Jag behövs inte så många skott för mig då. Men ändå. De bara snabbare. Oj, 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 oj. Jag vet inte om vi håller 100% nu i alla fall. Air. Vi skulle ha fått med air. Vi skulle nog... Oj, oj, jag föll ner. Men ingen fara, så man kan inte dö. Man kan inte dö. Så, runners. Men, som sagt, jag bygger lite air. Uppdatera här bara. Problemet är bättre än att bygga nya. Ja, ja, men jag bygger dem och uppdaterar. Nej, nu är det fel. Oh my god. But why did you so wrong? That's no good. Kör så. Nu var det i alla fall ground. Det är det inte. Alltid. Varför är det alltid... Varför är det alltid en som är så jobbigt? Jag fattar inte balansen. Det är precis som balansen i WoW mellan melee och ranged. Det har aldrig funnits på. Friskan nu! Klickade jag fel? Ja, du har inte tagit på min. Jag klickade fel. Jag vet inte vad jag byggde. Ja. Jag tror att jag ser att jag är lastikad. Det är en dag sen. 4. Ja. Ja. Let's do this. Let's do race. Men de här verkar ju inte vara lika jobbiga som sportplats. Nej, de är bara lite snabbare. Jag har vatten som är mitt i vägen. Where are you, your damn dragons? Nu kommer de. Here we go. Jag tror att jag kan ta honom en marknad. Riktigt. Oj, förlåt, jag tror att jag träffade dig med granaten.
Man kan ju inte röda varandra, men man kan ju knuffa varandra. Och det är mysigt. Det är nästan jobbigare. Mhm. Inget igenom? Nej. Ja. Good enough. Good enough, good enough. Som att vi har spelat det här i 32 år. Nej, vi började spela det först igår. Ja. Kan du hjälpa mig? Nej, jag behöver för mycket. Nej, kör vi. 16.30. Vad var det nu? Det var sådana där. Ja, just det. Sådana där som... som är helt värde. Nej, det är inte charges. Det där är, ja just det, som man skjuter ju på dem så. Eller? Nej. Jag vet inte fan vad det är. De var lätt att döda. Det är tusen. Hello. Do you like these? Wow! Fri! Jaha, så missade jag den. Nå, gjorde jag. Oj, oj. En lite upp i väg igenom. Nej, fan, jag håller på att fortsätta bakifrån. Oj, oj. Teleportera upp hit. Snipen fram. Ah, fan. Gå ner. Åh oh, nej, den har mycket OP. Need attention. Åh, oh, f***. Yes. Ah. Det var inte alls bra. Okej, okay, jag bygger ut Mason nu. Så vi har ju sån tid att vi får skjuta på dem i alla fall. Ju mer tid, desto bättre. Player is in the way. Så, kan det bli bra. Ja, vi kan göra en till. Ja. Vi kan göra lite till. Om vi gör typ... Jaha, nej, det blev interrupted. Jag vet inte om du hörde det hemma. Nej, jag hörde inget. Vet fan, för... det är sättet som blockar ut. Hur fan tänkte jag det här nu då? Nej, men du tänkte ju så här. Det är lugnt. What you know about doing TV. Ah, så, ja, jag är klart så jag tänkte. Ja, menar det. Fan, jag har ju hållit på med det här i 32 år. Ja. We know how to do this. Nästan vi som gjorde spelet. Fast det där... Det var en waste, men... nej, det, kan hitta på något det spelar ändå ingen roll. Vi, ja, ja. Där, typ. Ja, jag sätter en televator här i mitten med det. Och bara för ifall det så bygger vart det bästa sättet slow. Man vet att det som typ någonstans det var fortfarande att är typ där de blir snabbast så de går ut där. Här då uppdaterar vi det. Som fan. Så. Där. Är det max? Nej. Nu är det max. Nu är det max. Hur det med. Och kan bygga en. Vad är det för något i stora kupa? Kan bygga en slut i morsalarna. Kan vi hjälpa mig att rotera? Ja, så. Så. Vänta, var det lightning? Jaha. Jag sa morsalar, men jag menar lightning. Ja, ja menar jag. Vi är aldrig helt... lightning, tror jag. Jag tror att lightning bouncer också när den blir högre level. Ja, det står någonstans där. Det är säkert, det är säkert. Du kör. 17.30. Och det var bara ground. Ground. Hit the ground, but fuck us. We gotta shoot you in your tanky head. Hey,
långt ner de två när man är på. Sen när man är själv. Jo, men det är väl så att man balanserar. Ja, men att du... Ja, jo, det är klart, men i alla fall. Ja, just det, detta är sådana som när de blir skjutna. Det var sådana innan, men de hade så lite råd, så de märktes inte. När de blir skjutna på så ställer de ihop sig och typ blockar vägen. Vilket inte är jättebra. Men lugnt, jag har min pistol. Jag kan skjuta mycket, mycket, mycket. Du kan stå i vägen. Ja, du står lite i vägen för min pistol. Och hopp. Gör ett mid combat jumping. Vänta, har vi gjort det så fail? Lockdown! Någonting. Vi har gjort det så fail så att om vi tar den där vägen. Så där ska jag blocka. Men vilken väg tar de då? Då vill de gå, du ser runt där och sen ner. Jag vet inte varför någon skulle vilja att de gick den vägen. Den är ju mycket... Om man låter den gå så kan den gå upp igen. Kan du få dem att gå runt hela alltet. Om du mäter ett smått. Det finns ju säkert bättre sätt än vad vi gör det. Ja. Det är ju inte så att vi har spelat det spelet. Nej, än en gång. Än en gång. Än en gång, vi har inte spelat det här i två år. Vi uppdaterar av freezing. Ja. Ja, det kan jag nog göra med faktiskt. Det är värt att uppgradera. Ja, vi har bara prov. Vi kommer uppdatera den då. Och för att få dem till och med. To the max. Max power. To the max. Yeah. Max pain. Max pain the max. Got a lot of pain. Max like a pro. We be sniping all night long. And we be freezing them. Jävlar vad tror jag. Ja, de gör lite mer defense än oss. Defense här i alla fall. I'm just flying. Oh yeah. Like a bomb. Should that one me a room? Can we put that to the max? To the max! You have to. Maybe. Oh, you don't want that. Men det är inte anti-air som kommer nu heller. Det är inte air. Det är inte anti-air-vågen än så länge. Anti-air-vågen. Det är då vi får vingar och äger allting. Någon hade varit så, om vi hade varit flygande och så hade det kommit till groundvågor, hade det varit svårt för oss då? Eller hade det varit lätt? Eller svårt? Vi skulle aldrig kunna bli puttade, så det skulle varit lätt. Kanske sant. Kanske sant, jag vet inte. Jag det är min freeze gun, det vet jag. Extermination mode, once again. Ja, så var det. Ja, sådana... Oj, puttade du ner mig? Jaha, men eller, mitt fel att du springer. Nej men, hej! Ja, men du! Du kan inte skjuta dem här i alla fall, nej just det. Jo, de... Ja. Japp. Get out! Then I'm going to freeze.
Nike. Det är världens bästa pris, har de. Känns lite oroande att Sauna inte gör lika mycket DPS nu. Nej, men det är ju bara för att du ska dö! Going to one. Jag freezar dem här. Ja, det är bra. Oh yeah. Sniping away. Take that, motherfucker. What about my sniping gun in your back eye? I'm scared here, I don't even want to know. Giant enemy crab. Jag vet inte vad det är. Va? Giant enemy crab, actually. Mm-hmm. Oh. Ah, don't even know. Gigantisk krabba. Ja, här kan vi ju uppdatera också. Hur mycket behöver du? Jag vet. Jag har inte. Så, skål. Här. Det då, så. To the match. Ja, to the match! Once again. Putta inte ner mig den. Ja, va? Va? Vad sa du? Nej, jag sa inte putta ner dig. Jag ska inte. Big runners! Vi missar. Freeze you all! De här små jäklarna är det jobbiga. Ja, de... Men som i alla bra spel så har de gigantiska siffrorna man gör skada. Som man vet att man är bra. 1-4 rädd. DPS hade jag där. Nice. Nu har jag slowfield. My god. Det var vi med. Kan man faktiskt sitta på hur mycket skada de gör? Skattelaser gör 6 skada. Men du ser det speeden när skjuter i vätten. 6-5, okej. Skattelaser gör 120. Okay. Nästa level gör till dubbla. Okej. Okay. Och då har det mer range. Ja. Så då var det match där. Där är lightning. Har vi till max också. Snart alla matcher framme. Då kan vi börja gå bakåt. Den är max level också. Ska vi spas massivt slowfield där. Nej, jag hade inga pengar. Jag har sett slowfield. Ingen är. Det var tank och runners igen. Jag kan inte snacka igenom här. Eller så verkar det lite pro. Sen så, om man ska verka pro är det bara man träffar med skotten med. Det är något sånt som hjälper. Ja, Max. Jag vet inte. Det är ibland så. Jag vet inte. Det är beroende. Hur pro man har lyckats vara. 360 no scope pro. Ja. No scope, det är bättre på. Det är så som jag tänker. Ser man inte den känns så skadar man inte. Det är... Så är jag. Nej, men har du kör något? Nej, jag vet inte. Eller är det en slide? Jag vet inte. Det är aldrig inte. Det är inte. Get down to the chopper, get down! Men det är ändå ganska kul sak.
om vi väl vinner eller förlorar, så tycker jag ändå de har gjort någonting. Va? Är det någon kvar? Nej. De har ändå gjort en ganska cool sak när man vinner eller förlorar i det här spelet, som får det till en så här lite härlig känsla. Så man förstår att det inte är på blodigt allvarligt. Allt. Ja, du menar att det är... Ja, exakt. Det var det vi skulle ha. Slowfield, men den där är inte uppgraderad till max. Vi har inte råd till den, så vi bara hoppar där. Nej, det hade inte heller. Jag tror inte det var jag nu heller, va? Nej, jag kommer ihåg. Kan man inte hitta på Escape och kolla det? Det var här. Fuck. We're so screwed right now. 4 o'clock. Mitt vapen är inte dock uppgraderat som ditt problem. Nej, jag har alla mina vapen är full. Ja, precis, har vi uppgraderat tillräckligt. Jag antar att detta är det enda sättet vi kan kolla det på. Zonar med att vi tar hand om dem som liksom filmar lite. Ja, det verkar faktiskt mera på flanken. Så ja. Jag gick lite lättare. Det gjorde det helt enkelt. Ja, nu är den på max. Även att inte på flanken. Då ser jag några slow fields här. Då fixar vi lite slow fields. Jaha, nu har jag inga utforskningar. Nej, inte jag heller. Jag mina vapen nästa gång då. Så. Ja, det ger väldigt mycket uppgrader. Ja, det är jättefint. Det är snart 3 000 någonting på. Big guys and small guys. Or big guys and even bigger guys. Should be the term. Väldigt trevliga varelser detta. Skenet kan bedra, men ja, det som finns inuti. Oj, det är bra igen. Ganska fin mig i alla fall. Det tycker jag. Tycker jag verkligen. Så det ska vara stolt. Be proud. Yes. Och så ramlar jag ner igen. För nu blir det väldigt jobbigt för oss. Att springa på. Vi får hoppa här uppe i länge. Vi kan ju ändå hoppa ganska jävla långt. Kör lite show off med lite pro jumping skills. Det lät mig riktigt någon monster. Ja, det blir de här. Wow, nu trillade jag ner med. Och då lägger jag till och med. Ja, nu har vi grejer. Har vi slut. Chargers och... Jag ska se hur mycket det är kvar. Där har vi lite air. Men det, vi har bara en våg kvar med air. Det är positivt. Det är riktigt positivt. 74%. Det är det, det är det. Fast vi är ändå på hardcore, så det är, oh, det är bra, det är bra, okej. Ganska lugnt. Hello! Fan, var det bara sån här, eller?
Nej, det var Runner. Eller Chargers. Får lite FPS verkligen, men inte det bästa. Men datorn brinner inte, så det är positivt. Okej, nu ska vi se. Några är på väg igenom här. Så vi sätter stopp för. Kom igen! Åh nej, Chargers. Kom med mamma. Tommy. Oh, big guy. Hej då. Så ja. Vad ska vi förbättra på nu? Vi förbättrar slowing till sån här. Vi har faktiskt inte byggt något på den här ens. Okej, det var typ inga här kvar. Jag kör en Gatling där för maxaren. Som förbättrar vi lite körfot. Så, när fan hade inte... Eller? Ja, det har man. Då maxar en Gatling här. Den klunket. Ja, det är lika bra. Bara uppdatera. Och så stod det. 25:30. Snart är livandet döda. Nästan. Ja, vi kallar det det. Vi kallar det det. Men du, om du träffar dem. Men du, jag träffar. Ser du inte mina stora... Ser du inte mina stora siffror? Man nu skapar det här bara... Den kommer... Nej! Ja, jag träffar en. Amazing. Jag tror det att jag gör så mycket skada så att... Nej, det är så mycket vid skärmen. Jag kan inte ta upp det. Det är det jag tippar på. Åh, oh, vad små jäklar. Ja. Jag tror inte att jag kan ta ton ofta. Så är det bara för att avlöna mig. Stad. Sista flying, så jag ska faktiskt sätta upp lite fly på den här bak. Ja, jag springer upp där sen. Ja, det är... Ja. Jag öppnar med denna. Ja, så. Vi köper. Det är nog safe. Det är nog... Ja, vi kan stilla upp. Jag teleporterar. Du får ju göra som du vill liksom. Jag kan ju faktiskt inte stämma över det. Where are those dragons? De är fega, de kommer ju där. Asia vet jag inte om de är, men... Come on, go down! Så ser jag tanken här.
Sen vet man knappt när de är döda eller? Nej, den är avgörande saker. Nu vet jag inte vad det är. Jaha. Så ja. That's more like it. Good or Max? Ja. Enough with your Max. Max. Har vi någonting som inte... som bara specificerar? Men klart, om vi har alla... Det är bara, är du säker på att det var sista? Ja, det ska inte vara någon mer. Ska vi sälja? Eller nej, vänta. Oj, förlåt. Det är visst det. Det var R29. Jag missade. Ja. Dodgers. Men vi har lite anti-air, så det är lugnt. De borde vara. Vi kör på. Eller vill du köpa någonting på dina 981? Då? Ja, gör ett sånt här lightning. Det känns annan max. Almost to the max! Yeah! Inte lika coolt, men... Grandmaster, Super Sergeant. To the max! Kan man inte sluta där på sidan på honom? Ja, man... Nej, man kan inte det. Jaja. Jag försökte. Jag försökte. Ja, många gånger. När man står och väntar. Och det kom inget annat. Nej. Ja. Ja, det är bara underhållning i alla fall. La. Vad är du? Ja, de här skjuter med sniper med, va? Nej. Ja, du bara one-shotar dem. Ja, skjuter inte granat. Jag får inte granat. Så tror jag. I said stop it! You little bastard! Ganska nice på den här armen. När man träffar med den då? Ja, du missade dem. Nej, jag skojar. Det var ett skämt. Vill du det här Göteborgsskämt? Ja, du vet. Det är så inte starkt. Ja, det är det jag menar. Jag uppdaterar mig så långt. Verkligen kan röra sig. Kanske de här i början är de maxade. De har maxat den alla. Jag har inga pengar kvar. Nej. Kör vi. Det är inte som att vi förlorar nu. Nej, nästa gång vi är så vi förlorar då. Oj, ja. Där flög någonting i backen, men det är lugnt. Det är lugnt. Grandmaster underhållning is this. Shooting stuff that runs with yellow glow sticks on their backs. Ja. Yep. Så det är min pro-freeze. Så långt borta det var. Nej, det var helt sjukt. Grickande. Jag är dock inte säker på hur mycket de hör av oss när det är det här skjutsande. Jag är inte säker. Nej, men nu ser jag vad som helst. Ja, precis. Vi kan ju se. Banana balls. Very nice. And obviously, vi har bättre än Swedish fartus. Bring you down. Så ja. Då var lite air. Då ska jag uppgradera de här tonen som nästan. Här. Jag har noll. Ja, men om du kan då.
Nej, kan inte. Let's do this. Det är ju i alla fall lite lättare än fyra veckor. Eller fyra här igår. Ja, det var lite svårt slut. Fast när du körde så satte jag lite högre nivå. För jag tänkte att du är så jävla bra. Jag menar det. Nu ska vi hoppa de här jäklarna. Det går. Men för mig. You are not getting through our maze. God, it's so awesome. What? Woohoo! Okej, okay, bobblehead, så tank. Som sista. Ja. Yeah. Ska vi göra något ridiculous då, någonstans. Vad är bäst mot dem då? Är det Gatling eller vad kör man? Du, vänta, jag kör Gatling. Jag kör Gatling. Jag springer upp att göra något. Ganska mycket pengar känns som du hade. Riktigt nog. Det regnar bort ganska... Ja, så kör på det. Sista vågen. Ja. Up to BV. Sen så... slipper ni se det som jag. Helt enkelt. Ja, men det... The waves är ganska länge. 30 waves tar inte helt enkelt. Det kan inte det roliga att titta på, men ni får ju enklart en bild av spelet. Om man får in någon gång som kollar på klassisk kanal för att titta på spel. Men i alla fall. Nej, de går in på kolla på basen. Ja, precis, den snygga basen. Alla öjer inne. Ja, på skryta. Nej, getting it out there. Robert Hedson har inget. Defense Sniper Rifle där. Aj. Det är knuffan. Oj, nej, jag missade. Nej. Vadå? Vi måste göra lite för att undra publiken. Ja. Publiken. Står vi över det? Nej, men det var... Publiken. Ja. Det är de... Ja, det är. Men det är nice, Bobblehead. Säg hello to the camera. Hello. Hello. Hello, I am great. A lot of numbers means I am doing great. Nu ligger vi nästan samma process i slutet. Vägen är inte så hårt. Nej. Last one. Oh yeah, do the dance, oh yeah. Så, det här är Sanctum. Och, det finns att köpa på Steam. Jag tror fortfarande det på rean, jag är inte säker. Men, det beror när han tittar på det. Ja, det beror på när han tittar på det. Det är på Summer Sale Camp. Ja, precis, Summer Sale Camp snart. Vi ser att, ja. Nej, det behöver vi inte, sånt är jag inte intresserad av. Helt orelevant. Tack för oss. Hello. Have a nice.